Oh, yes, I did. You're in a mirror, you're so. Hey! Oh shit, for full. Yeah. Go ahead and do it. Är det du som har gjort detta? Nej. Det är här man startar. Kom ut och kolla runt lite. Ja, vänta. Oj. Ja, vart är du? Vart är du? Och kolla runt huset. Åh! Oh! Kom upp mig, stå framme, kolla upp mig. Backa lite, backa lite. Kom. Kolla på min bil. Där har vi något. Har vi en vattentank här? Oil tank. Titta här. Där har vi något, vi ska ha den. Jo, men... Alltså, jag tror att vi får börja om helt. Nej. Vi löser det. Vi måste explora runt huset också. Jag behöver pissa, mitt gubbe, jag behöver pissa. Hur ser du det? Jag drack öl. Uh-huh. Men jag vet inte hur man pissar. Han kommer inte ut och kollar. Det är pissa, va? Pia. Jag står och kissar på dig just nu. Pia, ja. Som P som är piss. Ja, men poo. Ja, det är B. Nej, det är burp för mig. Ja, men du bajsar också, ibland. Oj! Jag droppar honom ju. Drick öl. Vänta, detta är ju Minecraft. Jag hänger. Snarare andra. Vad tog vägen? Jag adjustar mirrorn och grejer nu. Oj! Det är raka här. Oj! Oh shit! Oh shit! Alltså, jag hör bara... Dung. Håller du koll efter grejer längs med vägen nu, eller? Ja. Det går jättesnabbt nu. Vad är det för dig? Oj! Nu ser jag lite bättre. Oh, shit! Oj. Det var sten. Har du på sten? Oj. Vad händer nu? Vadå? Ja. Okej. Fin solnedgång. Riktigt fin solnedgång. Ja. Akta stenen! Sten! Tony, varför har du duvet? Hallå! We fly! Ja, huset är jag ju. Ja. Oh, shit, vad snabbt det går nu! Men kör höger. Då kommer du till vägen där. Kuttar du inte till vägen. Men vadå, är detta är väl inte... Detta huset har vi ju inte varit i. Jo, men det ligger ju alldeles skönt som vi har tagit. Men var, det ligger ju en soffa uppe på taket. Det ser inte jag.
det gör det fan. Ja. Jag tror det är så här bak. Hur kommer vi upp till den då? Vänta, vi kan parkera bilen bredvid. Ja, du fick den. Och hur? Ja. Oh. Ska du sitta där eller? Jag tror inte att vi kan... Nej, bara kör bitar. Ja. Ska du sitta i baksätet? Där har vi vägen. Men kör höger då. Ja, men eller så åker vi bara rakt fram så att vi kommer till vägen snabbare. Jag ser dig i backspegeln. Oj! Kolla fram. Drifting! Oh! Vår fina bil. Vår fina bil. Det oh där God, var håret. Oh fuck me. Oj oh, shit. Här var det snabbare bil. Oh shit. Ja. Ja, ja. Vi hundrar det. Oh, akta kaktusen. Oh, jag är särligt. Jag råkar inte svamp. Oh fuck it. Vi kör på 140 redan. Ja, det här är en fin bil. Gå till höger, Karlsson. Ja, innan vi åker in i stenen så gör han det. Hej, hur ska ni gå över? Akta trädet, Tony! Tony! Oh shit, vänta, gjorde vi precis en frontflip? Poopmobil levererar. Oj, oj, oj. Jag sopar ingenting. Gå till den. Men akta kaktusarna. Tessa, kolla nu, Tessa, ser du? Jag ser ingen. Ja, men det är värt det. Jag har precis det. Tony fokuserar på vägen nu. Nu måste vi få mat och hoppa att nu blir det fler. Gillar du den här tyska kanalen eller? Vart den här är ju. Nej, det ser inte ut som någon. 76 liter går i den här. Jag tror typ att det är bensin. Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Oh, vad sa du? Vad säger du, Carl? Hur gillar är du? Jag har 35. Ja, jag har då med den. Vad har han på? Har vi en flint? Har vi inga flint? Jo, jag har flint. Tony! Jannas, tror jag. Såg att det var någon... Fuel tank empty. Garden... Jaha, varför den inte fungerar? Ja, men då måste den ju ha dragit skitmycket. Cloud, plopp och jag släpp. Det var ju i sitt jämma. Poopmobil. Har du flint? For doing. Jag droppar den här, Karlsson. Jag vet inte fan vad den här gör. För du sitter och lyssnar på brus istället. Fucking farmers, det var verkligen. Nu har jag blivit farmers. Kolla på den här, vad fan gör den? Traps är utlösta nu. Vi har 4 till rabbits. Nu så bara fyllar de åt. Men Tony! Jaha. Vad oh, fan, öppna dörren och så är det bonk! Jag har ett sidan. Jag ska se om du går på den. Nej, fan, det är oh shit, men! Men nu fan får vi bort det andra, det är typ en spad. Tony!
Åh. Men då behöver vi bara save. Åh, dun. Ska vi gå till nu? Dun. Va? Nej. Tony. Oj. Vi måste ju åka tillbaka och hämta radio nu, fattar du väl? Jag ska gå upp i svampen och se om jag kan hitta någon sån här spider glömd. Hallå, får jag? Döda alla spider glömd. Får jag köra eller? Oh, lyssna efter ett radioljud nu. Okej. Okay, lyssna efter dillidu! Vad gör du? Vad gör jag? Lyssna efter dun dillidu! Vad? Vad som händer? Det svänger sig själv. Vänta, hörde jag den där? Du! Nej, längre bak. Nej, jag hör den! Här är den! Ja, vilket är den? Den ligger där! Plocka upp den nu! King! Nu är vi redo! Kör vi igen! Oj, vad bra! Döda den! Oj! Vad står det här med geväret? I högsta hugg. Jag ska sätta han på döda skinken. Jag hör någonting. Kör vi. Jag letar tarvligt. Jag vill grisla här. Jag sover nu. Oh nej, Tony. Bränsleattacken är uppe här. Vi får inte klippa för den. Nej, jag gick på min väska, jag med. Har vi ingen cover på den? Men om du bara sticker ut huvudet så stänger den. Sticker ut huvudet så stänger den. Så. Vad kan du få med dig också? 360. Oh shit, vad bra det gick. Såg att jag stängde den? Nej, men jag gick inte där. Jag vet att jag plockade traps. Oh shit. Vad tappade vi nu? En radio, tappade jag radion. Nej, tappade vi radion. Tror du man kan lägga rabbiten i frys? Ta den. Utan att möda dem först. Bästa. Vi tappade det bara spelet. Skit i den. Kom in nu. Vad är det här för du har lagt på bilen? Ta handbromsen. Jag vet inte vart detta är. Det är ju din son. Sorry. Den måste du sätta på manuellt så att vi... Jag får en liten seat. Ja. Jag har inget på mig. Jag får sätta på. Vi måste maxa det med mat här så vi kan göra grytorna. Du satt ju på det på fel håll. Eller? Nej, du satte på den helt perfekt. Kom in nu. Du har backspegeln. Jag har sett på den då. Den kan du montera här i mitten. Det är ingen snabb knapp att lägga... Bara... Vad gör du? Det fanns en snabb knapp. Alltså... Åh, vad du är jobbig. Vad är det jag ser? Vadå? Är du inte där? Så ser vi oss själva! Fan, det är rätt grej som man fyller på. Jo, det har du nog. Det är också
typ så här för mat så det håller längre. Ja. Det kan vara UFO. Vi behöver bara kol. Ja, det är bara att tända på träet typ, och hugga ner det, sen är det brunt ner. Mm. Nej, det måste vara såhär fiskmat. Jag ser inget. Nej, det flyger efter mig. Fan, är det för något? Det här hade ju varit nice. Det var typ 470 HP. Vad står det på dem? Vad har de? Det var flyget.